Idag på självaste julafton säger vi grattis till kändisparet Sanna Lundell och Mikael Persbrandt som väntar barn. Ja, det är på sin blogg som Sanna Lundell avslöjar att hon är gravid. Där skriver hon att paret väntar en pojke till april. Den kända journalisten beskriver graviditeten som den bästa julklappen och som en glädje och tröst. Tillsammans med skådespelaren Mikael Persbrandt har hon två barn sedan tidigare. Hon har också en dotter från ett tidigare förhållande.